Yes. Vem var det som sa yes? Vad heter du? Mina damer och herrar, det är en stor ära att få introducera kvällens första gästartist. Gunilla! Jaha, det har jag också. Det är därför det går lite så. Jag har ju så här Tom Jones mellanregistret. Så om ni håller för öronen så tar jag inte det personligt. Jag vet det. Har du hört den förresten? I saw the light of the night that I passed by your window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. She deceived me, I was showing out on my mind. Jag brukar be mina åhörare och kroka armarna och gunga med i den här goa låten. Kan skita det också, men det är trevligt. My dear, do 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 do. Why? Vackert. Varför sjunger inte du med? Gillar du inte den här låten? Gjorde du det? Jag såg inte att läpparna rörde sig där. I could see that girl was no good for me. But I was lost like a slave that no man could free. Vi tar det igen. My. Why? I could see that girl was no good for me. But I was lost like a slave that no man could free. Vi kan behöva lite hjälp här. Well, forgive me, Delilah, I just couldn't take any